Skärgårdaren, för nummer 1 Wonder Woman, nummer 2 Trollbitla, nummer 3 Elvin och Bärs, nummer 4 Tarzan, nummer 5 Fantomen och nummer 6 Killing All. Det är en kanonstart för Trollvissla! Och bara skjuter ur boxen! Jäklar! Dagens start jagas av Fantomen! Fantomen kommer på utsidan! Han utmanar med Trollvissla! Trollvissla ska hon klara att svara! Det är Trollvissla som vinner!